Hej, Niklas Williamson heter jag. Jag driver en event och möten. Mötas vill vi ju alla göra fysiskt, men vi får nog hålla ut ett litet tag till. Men med tekniken som finns idag så är det ju oanade möjligheter. Jag tänkte visa några exempel på vad man kan hitta på. För ett litet tag sedan så fick vi en förfrågan från en kund som ville arrangera någonting för sin personal och sina kunder. Vi ringde naturligtvis Cecilia Wennersten och partybandet 1.90. Och vips hade vi satt ihop en härlig konsert för deras företag. Andra exempel har varit att vi har gjort afterworks. Snabba, intensiva. Med kanske lite utav gottet och varje. Vi har haft vinprovning med lite mat. Vi har haft grymma föreläsare. Sveriges bästa trollkar. Vi har haft quiz och det har varit liveband. Vi kan ju skräddarsy lite vad som helst ihop med just ert bolag. Och det har varit jättekul att sätta sig ner och helt förutsättningslöst med ett vitt papper. Se vad just vi skulle kunna hitta på tillsammans. Vi jobbar också nu med några extremt duktiga föreläsare det här året. Vi jobbar med Elaine Eksvärd. Vi jobbar med Kristina Steli. Per Johansson, Grada Hudik. Och Ari Riabacke bland annat. Och Ari, vad tycker du? Ska man ha en inspirationsföreläsning? Tjenare Wilhelmsson, självklart säger jag på den. För vi har aldrig varit i en tid där vi behöver mer inspiration än nu. Och jag är på 100%. Vi ses, hej! Ja, Ari är en härlig lirare och här var han i sin egen studio. Vi kan ju precis vara vart som helst. Vi kan vara och bygga upp en studio hos er. Vi kan vara i den här studion. Vi kan vara här eller vi kan vara där. Ja, man kan vara i stort sett överallt. Våra kontaktuppgifter finner ni här nere. Är ni lite sugna på att hitta på något kul här framöver med inspiration och ja, hitta på något väldigt bra för er personal eller kunder? Tveka inte, hör av er till oss. Vi ser fram emot att få träffa er. Ha det gott!